Hej, hej! Hej, hej! Välkommen! Jag heter Robin Gerrit. Ja. Vad heter ni? Jag heter Ralf. Ralf? Ja. Okej, okay, vad heter du? Sonja. Sonja, okej. Okay. Har du tittat på Idol tidigare? Va? Har du tittat på Idol tidigare? Jag egentligen har precis flyttat ifrån USA. Jag bodde i Texarkana. Det förklarar, sista 9 år. Det förklarar saker. Jag skojar bara, jag heter Laila. Jag trodde du drev med mig först för att jag har gjort det här programmet i 8 år. Så tänkte jag, vad har du varit? Om du har velat söka till Idol så brukar man oftast kanske titta lite. För att veta vad det är som väntar. Det är ju bara för att vad jag vill göra är att jag vill ha ett yrke med sånt här. Ja. Att sjunga och spela basgitarr. Ja. Och spela framför en arena, framför massor av människor. Men är du amerikan? Nej, jag är svensk-amerikan. Spännande. Jag kommer sjunga och spela lite Rush, ja. Om ni känner igen det. Wow! Hell you! Hell you! Ska du köra Tom Sawyer? Nej, jag tänker göra lite Limelight. Ah. Men jag vet Tom Sawyer, det vet jag. Ja, den... Ja. Okej. Okay. Living in a fish island, caught in the camera eye. I have no heart to lie. Can't pretend a stranger is a long-awaited friend. All the world's indeed a stage, and we are merely players, performers and portrayers, each another's audience outside the gilded cage. Living in the limelight, the universal dream, for those who wish to seem, those who wish to be, must put aside the alienation. Tack, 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 tack. Hur tycker du att det där gick? Du är ju väldigt musikalisk, så hur tycker du att det där gick? Jag tycker att jag är lite nervös. Ja. Saken är, man hör att du är musikalisk och kan spela bas och är riktigt bra på att lira. Men sångrösten, det jag fick höra nu, ja, det håller ju inte för att stå på en scen längst fram. Möjligtvis köra bakom någon annan. Kan jag sjunga en låt till? Absolut, okay? Kör på. Ja. Okay. So they played the first thing that came to their heads, just so happened to be the best song in the world. It was the best song in the world. Look into my eyes and it's easy to see. One and one make two, two and one make three. It was Det här är medelmåttigt. Sångmässigt är det medelmåttigt. Du är ingen frontman, jag är ledsen. Du är en bra musiker, spelar bra. Ja, jag håller med här. Att det är så här, Kevin. Du ska skaffa dig ett band och spela bas och köra med leadsångaren. Det är vad du ska göra. Men alltså här i Idol, det går inte. Okej. Okay. Men det var trevligt att träffa er. Ja. Så tack så mycket. Tack så mycket. Okay. Underbart. Ja. Kör hårt.